Då är hemma punkt Marcus. Hur är Sundsvall Stadion Backes Park idag? Den är bra. Den är grym. Har du tyckt att den är? Va? Håller du med om att parken är bra då? Ja, den är fin. Och att ni gör railen bra? Ja. Grymt grym. Står här med storgibbarna, Frimo Mors Malenskog och Tor.se. Punkt Tor, vad har ni sett parken nu då? Va? Har ni kollat parken? Ja. Vad var det för klass? Dörrarklass. Det var det. Jaha, riktigt bra. Vad blir för trick då? Det är många 720 så 1080 kanske. 1080 också? Ja, vi kommer upp och filmar då. Ja. Hörs sen då. Hej. Hej.